Matchen som precis ska börja på Matta B är match nummer 30 och det är final i herrarnas klass 2 minus 60 kilo. Andreas Mikaelsson från Borlänge kampsportsförening har röda handskar och han möter Christer Magnusson från Södermalms Shaolin med blåa handskar. Nästkommande match på Matta B är också en final och det är första damfinalen. Det är damen klass 1 minus 60 kilo. Det är Jenny Perez från Kitako Full Contact möter Gabriella Backe från Stockholm Kickboxing. Nästa match alltså på Matta B. Damernas klass 1 minus 60 kilo. Det är match nummer 31. Nästa match på Matta C är match nummer 32. Där Kim Röcklinger från Transportköpen möter Wilson Terrassas från Fight Club Stockholm. Kim Röcklinger i rött och Wilson Terrassas i blått. Nästa match alltså på Matta C match nummer 32. Nästa match på Matta A är match nummer 30. Och det är en finalmatch i herrarnas juniorklass 16-18 år minus 60 kilo. Där Lukas Bokelius från Sandsjö kan ta på röd utrustning. Och Lukas möter Sebastian Sastre från Combat Academy Täby. Sebastian kan ta på sig blå handskar. Nästa match alltså på Matta A final. Match nummer 30. Vinnare i Norringhörna, Christer Magnusson från Södermalms Shaolin. Både Christer och Andreas, om ni har tagit av er utrustningen så kan ni komma till sekretariatet och hämta era priser.